Jag heter Linda Larsson och jobbar som teknisk chef här på Hilti. Jag har jobbat på Hilti nu i 17 år och det beror helt enkelt på att det är en fantastisk arbetsplats. Jag brukar säga att arbetsuppgifter och kollegor kommer och går, men grunden i företaget består. Och det är just den som jag trivs väldigt bra med. Rollen som teknisk chef här på Hilti är väldigt varierande. Nu i veckan, i förrgår, var jag i Helsingborg på kundbesök. Igår var jag i Stockholm på ett introduktionsmöte med en ny ingenjör i teamet. Och idag ska jag på sambesök med Rickard, vår ingenjör här nere i Malmö på Sweco. Rickard Bergeryd heter jag. Jobbar som specifier engineer, eller marknadsingenjör på svenska, här nere i södra Sverige. Att jobba på Hilti, grejen är den att vi med våra maskiner för all del, men på den tekniska sidan, infästningar, upphängningar, brandtätningar och så vidare. Vi är ju med i stort sett nästan varje projekt där det är, speciellt de stora projekten. Så man får ju vara med om så otroligt mycket. Det är Citytunnel och Turning Torso, Hallandsås och ESS som är igång nu här nere. Den tekniska avdelningen på Hilti i Sverige har ju vuxit enormt bara de senaste 5-6 åren. Idag är vi ju drygt 20 pers. Där vi är ett gäng då, vi är 4-5 stycken som jobbar som specifier engineer eller marknadsingenjör som jag. Sen går det över till att våra projektingenjörer som tar vid med det mer praktiska, att hjälpa till med montage och så vidare. Och sen har vi då vårt tekniska centrum som sitter här på huvudkontoret, som är egentligen spindeln i nätet, som där vi kan vända oss med tekniska frågor, lite tyngre beräkningar, men också extern kunder och konstruktörer vänder sig till vårt tekniska centrum. Jag heter Anders Luksanovic och jag jobbar på tekniskt centrum som supportingenjör. Jag är ganska ny i Sverige, jag flyttade till Sverige för 2,5 år sedan. Och när jag träffade Hilti första gången hade jag bott i Sverige i lite drygt ett år. Och då fick jag min chans. Det är fler faktorer som gör att jag trivs jättebra. Det är kanske svårt att välja ut vad som är bäst med Hilti, men för mig personligen vill hela tiden gå framåt och utvecklas vidare. Och det kan jag göra på Hilti. Och dessutom, jag känner mig trygg i min arbetsmiljö. Och med det menar jag att jag får stöd av mina kollegor. Jag känner mig uppskattad och det gör att jag känner mig fantastiskt bra på jobbet.